Säger du till när du känner dig redo? Då så, varsågod. Tack så mycket. Jag är med. Jag har inte jättemånga frågor, men några enstaka bara för att få lite klarhet. Åklagaren har påstått att det här kommer komma lite dumma frågor som kanske inte är så konstiga. Men har du deltagit i någon planering av något mord överhuvudtaget? Nej. Nej. Har du hört talas om någon planering eller vikten? Nej. Nej. Vet du ens nu i efterhand varför det här skulle hänt? Aldrig. Nej. Nej. Har du något motiv överhuvudtaget att göra någonting mot Ivan? Nej, det har jag inte. Ni var vänner om jag förstått rätt? Yes. Och du tyckte bra om honom? Yes. Vet du någon som hade ett motiv överhuvudtaget? Nej, faktiskt men... inte. Bara så vi bäst av de frågorna. Och bara för att få det klart, det har kanske redan framgått med tanke på vad åklagaren läste upp, men om jag har förstått det rätt, redan i arresten så har du berättat att du var i det här lökslagaget. Ja, det stämmer. Och du är ju i princip ensam om det. Ja. Och om jag har förstått det rätt, du har även åberopat och sagt att polisen skulle höra olika personer. Det stämmer och också. Och en av dem är här idag. Precis. Eller så kommer inte idag, men de kommer komma under rättegången. Ja. Mattias. Ja, det stämmer. Och om du hade haft något att dölja, hade du gjort det? Sagt en massa namn och personer som har varit på plats? Nej, det hade jag inte gjort. Det hade varit underligt om du hade varit någon skytt eller om du hade varit delaktig på något sätt. Precis. Såg du vem som sköt? Nej. Nej. Såg du ens att Ivan blev skjuten? Nej. Nej. Och sen så har vi hört och berättat att du flydde och du var rädd och du flydde till bilen. Ja. Tycker du att det är konstigt att fly när alla andra springer och när det är eventuellt en skottlossning och man misstänker att det är en skottlossning? Nej. Nej. Ganska normalt beteende. Precis. Mm. Och sen har du berättat, jag ska inte upprepa det, men du har ju berättat om att det har hämtats en bil. Ja. Och det har du också berättat om i förhör. Det har jag. Redan inledningsvis. Precis. Mm. Och sen så lite grann nyckeln till den här bilen kanske kan vara bra. Vad är det för typ av nyckel? Hur startar man bilen? Måste man stoppa in den och starta den? Nej, det är en keyless go. Alltså det är en nyare årsmodell och man behöver bara ha nyckeln någonstans i bilen. Typ mugghållaren så har den så här kontakt med allting. Så det är bara att trycka på en knapp och starta den. Mm. Och när du stannade bilen och gick ut ur bilen och väntade... innan den här andra personen som du inte vill namnge hoppade in och du satt där bak. Var låg nyckeln då? I mugghållaren. Och du vill inte nämna vem den här personen är som hoppade in. Men vet du om det var samma förare från Hallonbergen hela vägen till Kungsholmen? Ja. Men du vill inte säga vem det är? Nej. Och sen har vi den här frågan, du har ju lite grann förklarat det på... Målsägande beträdes frågor går eller i fredags avslutningsvis. Eller fredags i onsdags. Och du har ju inte till en början sagt att du suttit i den här bilen här, så att säga, utanför Karolinska när det här skottlossningen skedde. Precis. Och du berättade att det var två stycken anledningar. Ja. Dels att du inte ville vara... Du vill inte vara ett vittne helt enkelt. Du behöver berätta vad du har hört och vad du sett och vem som kanske är inblandad. Precis. Mm. Och är det delvis för att du är rädd eller vill du kommentera det? Jag är rädd men jag vill inte kommentera om jag är rädd för någon här. Någon speciell person? Precis. Och om jag stått rätt också, du berättade lite grann men bara så vi förstår varför. Du har också sagt att du inte ville bli misstänkt, åtalad eller dömd för någonting. Precis. Och om du nu hade berättat redan inledningsvis i arresten att jag satt i den här bilen och... Tror du att du hade blivit häktad då? Absolut. Tror du att du blivit åtalad då? Absolut. Och det är ingenting du ville? Nej, för att jag blev redan arresterad eller greps. Och polisen visste inte vad jag hade gjort eller vart jag var. Och om jag hade då berättat att jag satt i bilen, då hade jag 100% blivit åtalad direkt därpå. Mm. Åklagaren har ju det som en punkt i Jens beskrivning också, att när var vid platsen vid Karolinska, tycker han är så att säga en del i mediensmanskapet. Precis. Och när du satte dig där baksätet när den här personen hoppade in och satte sig i förarsätet och du så att säga hoppade in i bilen, hade du någon aning om vad som skulle hända? Nej, ingen aning. Och nu behöver du inte berätta om det är dina vänner eller inte, som om den övriga personen eller de övriga personerna, du vill inte säga hur många det var, men hade du
överhuvudtaget din vildaste fantasi kunnat föreställa att de skulle göra någonting sånt här? De som satt i bilen? Aldrig. Aldrig någonsin? Aldrig någonsin. Nej. Så när du satt dig baksätet så kunde du inte överhuvudtaget tänka dig att det som hände, det hände? Nej, jag kunde inte tänka mig det. Och som jag har förstått det, du sa ifrån i bilen, du behöver inte upprepa det, men detta, när du märkte att det började bli en biljakt och du började som, gå snabbare och snabbare, som du berättade. Precis. Mm. Det var ingenting du ville vara med på överhuvudtaget? Nej. Nej. Och hur känner du, dig sviken av de här personerna som... Det gör jag. Mm. Och... Jag ska inte behöva be dig utveckla, för då tror jag att du kanske inte vill kommentera. Men din mobil efteråt, så att säga, har du slängt den, tömt den, raderat den? Nej, för jag har inget att dölja. Nej. Och när polisen frågade om koden till din mobil? Då gav jag dem den direkt. Mm. Du känner att du har inget att dölja? Precis. Mm. Och sen finns det ju någon uppgift, du vet ju, åklagaren läste upp ett förhör från Rager. Där han har först sagt att du är förare, men sen har han tagit tillbaka till samma förhör och sen har han tagit tillbaka det även i förhöret efteråt. Så att säga. Men han har nämnt det kort i alla fall. Mm. Där han har nämnt att du eventuellt skulle kanske vara förare. Vet du varför han har sagt så? Kan du ha en uppfattning? Nej, jag vet faktiskt inte. Men jag vet att han drog tillbaka det i alla fall. Mm. För att det stämmer inte. Kan det vara att... Nu är jag spekulerad, så du får svara på om det stämmer inte. Men... Kan det vara att han så att säga har varit arg för de här uppgifterna som du lämnade inledningsvis? För du berättade ju om att han var på Kungsholmen med dig. Vilket vi nu vet stämmer. Men det var ingenting han ville vidgå till en början. Tror du han kanske blir arg för att du sa saker lite för mycket helt enkelt? Det kan vara möjligt. Men du vet inte? Nej. Kan det vara att han vill skydda någon annan som han är närmare? Det kan också vara möjligt för att jag blev frihetsberövad tillsammans med tre till. Långt innan de andra sedan blev då. Han var på fri fot. En längre period. En månad kanske. Men du vet inte varför? Nej, jag vet inte varför. Han har tagit tillbaka det, så vi kanske inte behöver älta det allt för mycket. Och sen avslutningsvis, nu fick du vissa frågan från åklagaren. Jag tänkte det kan vara bra som sista fråga bara upprepa den. Men den här... Påsen, det finns ju en påstående om att du skulle ha haft tillgång till en massa vapen. Har du överhuvudtaget känt till några vapen som har funnits i en förråd eller någonting sånt överhuvudtaget? Nej, jag har inte gjort det. Nej. Och sen var det, har man hittat lite DNA på en liten del av en liten påse. Och du berättade att det var en påse från en luftpistol. Precis, Hobbex. Och direkt när du delgavs det här i förhör, sa du då omedelbart det som du sa nu här? Jag sa det direkt på förhöret. Mm. Så polis och åklagare har kunnat kontrollera det och titta, höra med Hobbex om det finns den typen av luftpistol som har sålt, så den typen av påse finns där och så vidare. Ja. Den uppgiften i alla fall kan de kontrollera. Precis, det kan de. Ja. Och då har du sagt redan under förundersökningen. Det har jag gjort. Ja, så de har haft god tid på sig. Absolut. Tack, enkla fråga. Mm. Då går vi laget runt. Börjar fråga advokat Pansar. Inga frågor där. Inga frågor. Advokat Ahlgren. Nej, tack. Advokat Rudin. Ja, tack. Ja, varsågod. Hej Amir, Filip Rudin här. Hej. Försvara Monir som du känner till. Ja. Jag har några frågor till dig. Och några frågor rör den här bilen. Mm. Och några frågor rör vad du har sagt i förhör. Och jag vet att du inte vill lämna namn, men jag kommer att ställa några frågor i alla fall. Så får du välja om du vill svara på. Okej. Okay. Jag påstod... När jag började prata i det här målet första dagen att den här BMW-bilen, och nu pratar jag inte om den händelsen den just den här dagen, utan tidigare. Är det riktigt att den bilen används av många personer? Det stämmer. Har du använt den tidigare? Jag hörde inte, förlåt. Har du också använt den tidigare? Ja, jag har kört den ett par gånger. Ja. Kanske bra om advokaten tar till sig mikrofonen lite. Ja. Tack. Hur många är det som får låna den här bilen ungefär? Du behöver inte nämna någon namn, men... Alltså det är många. Om någon ska gå och käka eller göra någonting som har körkort, då brukar man låna det. Mm. Och jag sa också sakframställningsvis att Monir har vissa mediciner förskrivna, alltså utskrivna. Ja. Känner du till det? Jag känner till det. Ja. Och
Kan det vara en anledning till att han inte kör bilen ibland, att han har tagit vissa mediciner? Det kan vara. Du känner till det, att han inte vill köra bil med de medicinerna i kroppen? Vissa tillfällen, ja. Mm. Okej. Okay. Finns det fler i det här målet än du som har lånat bilen vid andra tillfällen? Ja. Jag ställer frågan så här. Är det någon som är tilltalad i det här målet av er sex nu, den här punkten, som inte har lånat bilen? Nej. Tack för det. Sen har jag en fråga. Och du har ju hört flera gånger, och det är ganska långa förhör med dig, Amir. Men eftersom du inte ville, så att säga, nämna några namn här nu i domstolen, så skulle jag vilja konfrontera dig med en uppgift bara och fråga om den stämmer eller inte. Och du hörs ju då den 9 februari, kan jag säga, för rätten, upplysningsvis. Det är förhör nummer 3. Det är ett väldigt långt förhör. Det är 2,5 timmar långt. Kommer du ihåg det? Jag kommer inte ihåg exakt, men ja. Om jag säger så här, det är det förhöret som du berättade, det här med att ni skulle åka och låna någon bil hos din bror Frank, som jobbar på Friskis och Svettis vid Lindhagen. Ja. Det är det förhöret. Mm. För med rättens tillåtelse då, bara så att det blir klart. Så längst ner på sidan 1399, Amir, så har du berättat det här innan, påstår jag, om att ni skulle åka till din bror Frank. Och så säger polisen, jag tror åklagare Kalmvik citerade det här också: Det här var väl ofarliga uppgifter, eller hur? Står det där läst längst ner. Och då säger du: det är ofarliga uppgifter. Jag ville liksom inte nämna det, för att vi är rädda, liksom, vi som åker i bilen. Och då ville vi hämta en bil. Och enda som har bil, det är min bror. Ingen av de här har bil. Och Monir skulle hem, för han var rädd. Men jag fick inte ta bilen, eftersom jag förklarade för honom vad som hade hänt. Skottlossning och så. Och så. Och då är min fråga, såklart, att jag förstår att du inte kan säga någon exakt tid, men någon gång under kvällen har du känt att du har behövt förklara för Monir vad som har hänt i garaget? Alltså, jag tror det här var menat att min bror inte lät mig ta bilen. Mm. Men det står ju där, men jag fick inte ta bilen eftersom jag förklarade för honom vad som hade hänt, skottlossning och så. Är det alltså din bror som du har förklarat någonting för då? Det kan vara möjligt, men jag talade inte 100% sanning då, för att jag inte ville sätta mig själv i bilen. Nej. Mm. Okej. Kan det ta sikte på Monira lika gärna som din bror? Minns du det här, vad du har sagt? Det kan ha gjort det. Jag sa så mycket på de där förhören för att jag inte ville sätta mig i bilen. Ja. För det är klart, när du säger sådär, man kan ju läsa det så, men jag läste det på ett annat sätt, och jag tolkar det som att du har fått förklara för Monir vad som har hänt med den här skottlossningen. Men jag åberopar det. Det kan vara så. Mm. Sen hade jag frågor om den här nyckeln, men det har du svarat på redan. Det var mina frågor, tack. Mm. Advokat Silberg, ska du ha några frågor? Nej, tack. Och advokat Suisi? Ja, jag har en liten fråga. Du fick en fråga här från advokat Rudin om att inte någon av de 6 tilltalare som inte har lånat bilen. Vadå? Alltså, förstod jag det rätt då, eller? Alltså, de har haft bilen någon gång, ja. Kört bilen? Ja, de som har körkort, ja. På de som har körkort, okej. Okay. Vet om Malik har kört bilen? Han har inte gjort det. Nej, tack. Inga fler frågor. Mm, och avslutningsvis, advokat Ödlund. Nej. Nej. Har du åklagat något ytterligare? Ja, varsågod. Jag förstod inte det här på slutet, bara mina, när Rudin frågade dig gällande om du hade förklarat för Monir. Förklarade du för Monir vad som hade hänt? Det är det som jag sa. Jag minns inte, för att jag sa så mycket i förhören, ja, för att inte säga att jag satt själv i bilen. För om jag läser vidare i det här stycket som Rudin läste, så säger du så här:
om ni skulle hem för han var rädd, det läste du. Men jag fick inte ta bilen eftersom jag förklarade för honom vad som hade hänt. Skottlossning och så mot Ivan. Och jag ville ha bil och åka hem och bara kolla lite läge och åka till sjukhuset själv och allt. Så det du säger här, det är ju att du förklarar för mig att det var skottlossning och att det är mot Ivan. Det kan ha varit så. Det kan ha varit så. Okej. Okay. För då förstår jag inte, för det måste ju vara att du gjorde det innan ni åker mot KS. Det här måste ha varit efteråt, alltså mot sjukhuset. Beskriv när. Alltså när man skulle åka till sjukhuset. Ja, när? För sorgestund. Att det var då? Det kan ha varit då, ja. Och att det var då? Jag klarar en ganska bra fråga om liksom detta var någonting han står fast vid eller om detta var... Nej, men jag ställer ju frågorna för advokaterna på det som... Det blir ganska hypotetiskt om det är något som inte stämmer, hur han ska, alltså förstår du vad jag menar? Nej, men jag försöker fråga honom när han ställer den här frågan och då har han inte riktigt svarat klart på det. Han säger att det måste vara när vi åker till sjukhuset. Alltså jag har ju sagt tidigare att de här uppgifterna, de är inte sanna till 100% för att jag inte ville sätta mig själv i bilen och då sa jag massa med saker. Okay. Jag förstår. Du, sen tänkte jag fråga, jag har några frågor till Amir som är bara, de här filmerna som fanns på din dator, det ja. Stämmer, de fanns där. De har funnits där och jag har hittat dem. Du har hittat dem? Du har sett dem? På polisförhören och tidigare, ja. På polisförhören och tidigare? När i tid hade du kollat på de här filmerna? När jag hade fått dem skickade till mig. Och när var det? Jag har ingen aning nu för att det var så pass länge sedan. Ah, okej. Okay. Men pratar vi 2016 eller pratar vi... Jag kan tyvärr inte beräkna den årstiden, men det var länge sedan. Det var länge sedan, okej. Okay. På filmen har ju vi påstått, och det ser man ju med tydlighet, att det är Fouad och hans bror, bland annat då, som skjuter. Okej. Okay. Har du sett det? Jag har sett filmen. Du har sett filmen, ja. Och då menar jag, då visste du väl om att Fouad hade tillgång till vapen? Nej, jag visste inte det, eftersom jag fick bara filmen skickad till mig. Jag visste inte om han hade tillgång eller vem det var. Nej, men du visste att han hade hanterat vapen vid något tillfälle? Jag såg att han sköt, men inte mer än det. Okej. Okay. För jag tänker, när det här händer i garaget, då vet du ju ändå att någon som du känner som är där har tidigare i alla fall skjutit. Nej, alltså inte på det sättet. Jag vet bara att jag har fått en film och jag har sett honom skjuta. Ja. Men att han ska ha vapen, det har jag inte sett. Nej, okej. Okay. Sen undrar jag så här. I Lötsjögaraget så säger du att du är där. Och sen säger du att den här skjutningen sker. Du ser ryggar som springer ut och du springer efter. Och sen springer du höger ner mot centrumgaraget och hämtar den här bilen. Det stämmer. Ja. Och så säger du, jag förstår det som att du är andfådd när du kommer till hissen. Ja. Du har sprungit snabbt. Precis. Ja. Springer du liksom i ett steg, alltså från skjutningen, springer du rakt ner och hämtar den här bilen? Jag springer rakt ner. Och hämtar bilen? Ja. Okej. Okay. Och gör du någonting däremellan, skjutningen och hissen? Nej. Nej, jag står bara och väntar på hissen tills den kommer. Okej. Okay. För när jag tittar tidsmässigt så påstår jag att du är där 19.23 vid hissen. Ja. Och skjutningen påstår jag i vart fall innan 19.20. Alltså, det vet ingen vilken tid det var exakt. Men jag vet. Det har ju... De flesta berättar att när ni går ut från centrumgaraget så går ni direkt upp till Lötsjögaraget. Ja. Och sen säger du också att 2 minuter ungefär, säger du, som det kan röra sig om. Och de andra säger, som vi har hört, säger ungefär någon minut där uppe. Ja. Ja. Så då slutar jag med till att 19.13 ungefär då, säg 19.15 om vi ska dra ut tiden. Och sen så är det någon minut till då upp till Lötsjögaraget 19.16. Och så är klockan 19.20 när den här skjutningen är. Okej, bara så vi detta är ju rena spekulationer från åklagaren. Ja, men jag påstår att det är så här. Tidsmässigt. Och då menar jag i alla fall att det är 3 minuter från skjutningen till att du syns vid hissen. Alltså tänk att jag var längre in i garaget också. Tills jag springer ut, tar höger, ner centrum och höger igen. Och du har ju förklarat vart du var i garaget. Precis. Du är ju inte så långt in i garaget. Nej. Om jag har förstått det rätt. Men jag vet att jag sprang direkt efter skottlossningen. Okej. Och jag påstår att det borde tagit betydligt kortare tid då. Har du någon förklaring till det? Jag har ingen förklaring till det. Nej. Sen undrar jag där vart du befinner dig. För jag läste ditt förhör och det finns på 13.34. När du beskriver när du träffar det här vittnet som vi ska höra. Och där säger du att du träffar honom på en plats.
som ligger, när vi tittar på den här kartan, så ligger den in till höger lite förbi de här portarna. Jag tror vi var nere vid 89 ungefär. På bilderna? När vi tittade på kartan som vi hade uppe här. Och då är det här på 1334, och då beskriver lite annorlunda. Och då tänkte jag läsa upp det. Med rättens tillåtelse då. Ja. 1334. Och då börjar jag där det står förhörsledare 2. Alltså, det är ganska långt ner vid sista hålet där. Längst ner. Alltså, du kanske inte har tänkt på det var jobbig händelse. Och sen, man tänker inte så mycket och så. Men om du försöker tänka igen då. Vilka är du med i lösbagaraget? Och då säger du så här. Alltså, det är många. Kom ihåg alla bara du kan. Och då säger du så här. Jag, Malik, Matteus, Fouad är äldre, var där. Men alltså. Men säg alla du kommer på. Och sen så säger du. Det är de jag kommer på nu i alla fall. Och så frågar man om äldre. Vad är äldre? Alltså, folket som är äldre som bor där alltså. Det var tidigt på dagen. Var det 7:30 eller någonting. Det är liksom 7 stängde centrum. Och sen gick man upp. Och alltså bilar åkte in och ut. Det är trafik, så det är svårt att säga alla liksom. Det är många. Men Malik, Matteus, Fouad minns du? Frågar förklaringen. Mm. Hur många var ni då? Då säger du så. Alltså, vi stod vid bilen. Nu, den där Matteus. Vi, det var jag, Fouad, Matteus, Malik. Ja, vi stod där vid bilen. Så har du beskrivit i förhöret. Att ni är flera som står där vid bilen. Vid Matteus. Som sagt, jag har inte talat 100% sanning. Det är inte sant det här, eller? Jag stod vid bilen. Du stod vid bilen? Ja. Okej. Okay. De andra då? Jag vill bara prata om mig själv. Okej. Okay. Och sen så, vart du befann dig, då har du sagt, och det kom man till här, att det skulle vara 200-300 meter in i garaget. Det säger för... Om jag förstod rätt så var det 200-300 meter ifrån Lötsjögaragets entré, har du sagt. Och det är från ett förhör på sidan 1299, säger du det? Alltså, det var polisen som sa liksom beräkna cirka, och då sa jag det. Det var inte så att jag gick och mätte eller något. Det var de som la ord i mitt mun. Okej. Okay. Är det så du... De sa, ja men ungefär hur många meter? 100-200. Okej. Okay. Och då sa jag ungefär så. Mm. Jag förstår. Får fråga så här bara. Varför sätter du dig i bilen nu? För att jag måste någon gång tala sanning. Okej. Okay. Och det gör du nu? Jag gör det nu. Den här historien om att ni inte åker upp i spelmanshöjden. Att ni inte åker över bron till Ör. Ja. Är det verkligen sant? Det är sant. Okej. Okay. Det är du säker på? Det är jag säker på. José Axelsson. Vet du om det? Alltså, jag vet vem det är. Ja, känner du honom? Jag känner inte honom, så jag har bara träffat på honom några gånger. I vilket sammanhang? Han hade en trehjuling, en motorcykel. Och sen åkte han upp och ner bara vid Lötsjövägen. Det är okay. Så jag har träffat på honom. Har du pratat med honom? Ja, kan ha hänt. Okay. Vet du om någon annan har någon relation med honom? Jag pratar bara om mig själv. Du pratar bara om dig själv. Mm. Jag stannar här, tack. Mm. Jag har inte bara en. Jag hakar på Olofs fråga där. Du svarade på varför du valde att placera dig i bilen nu. Du sa att du måste någon gång tala sanning, och det gör du nu. Precis. Varför kunde du inte tala sanning i förhör? För jag vill inte sätta mig i bilen för att kunna bli ett vittne eller bli misstänkt för någonting jag inte har gjort. Okej, okay. Men du känner att du kan göra det nu? Jag måste göra det nu. Det finns ingen annan utväg. Okej, okay. Tack. Då hade advokaten Rydin någon fråga också. Ja, ursäkta, men med tanke på Kalmviks fråga här, så bara så att det blir fullständigt klart, Amir, att du har ju här under huvudförhandlingen berättat att du har inte pratat sanning i förhören. Mm. Och så säger du sanningen idag. Precis. Och då fick du en fråga från mig tidigare om det här, om du hade förklarat för Monir, påstod jag, vad som hade hänt i efterhand. Och åklagaren ställde då när du skulle gjort det. Och då menade du att det var innan ni åkte till Karolinska sjukhuset, men för den här minnesstunden eller sorgestunden. Det kan ha varit så. Ja. Och då vill jag bara fråga, jag förstår att det är svårt att minnas saker och ting, men det här att du har förklarat någonting för Monir i efterhand, är det någonting som du vet inte är en lögn? Alltså, det är det. Jag sa så mycket saker, men det kan stämma att jag har förklarat för honom.
Men det, för vissa uppgifter nu som du har konfronterats med har du sagt så här, ja men jag håller med, det där är inte sant. Men den här uppgiften kan du inte säga så om, alltså, om jag ska förstå det rätt. Jag vet inte faktiskt. Nej. Det blir svårt. Jag försöker minnas, men det kan ha varit så att jag förklarat till Monir efteråt. För vi vet ju att du träffade väl inte Frank, din bror, den här kvällen? Nej, jag gjorde inte det. Så att honom har du inte förklarat något för? Nej, jag pratade bara med honom via telefon, ingen så. Ja, tack. Jag ska se, är det någon ytterligare fråga? Är ingenting, då avslutar vi förhöret helt enkelt. Och hur ska vi lösa logistik?